I den här programserien så får ni följa med mig när jag totalrenoverar min lägenhet utan förkunskap. Och i detta avsnittet så ska vi göra klart hela köket. Om du inte har sett del 1 från köksrenoveringen så finns den här uppe i hörnet, eller kanske det hörnet. Kika gärna på den och kika gärna på alla andra avsnitt på den här lägenheten. Nu dyker vi in i en helt ny video. Nu har det äntligen blivit dags att skära till bänkskivan. Det kommer vara den här laminatbänkskivan som är här. Och vi ska skära ut hål för diskho, kran och induktionshäll. Så nu ska vi sätta igång. Och vi ska ha handfat och induktionshäll. Vi ska först mäta ut vart vi ska ha de här grejerna. Här är bara ett 80-skåp. Det är här alla rören kommer upp från diskmaskinen och till handfatet eller vasken. Nu har jag räknat lite på vad vi ska sätta vasken. Och jag vill att ytterkanten ska komma 25 cm från väggen. Sen 1,5 cm in kommer underredet att fästa i. Och den här lappen kommer vi ha användning utav. Så vi börjar med att sätta fast den för att måla ut vart vi ska skära. Och jag sätter även tejpbitar där snitten ska skäras för att undvika att laminatskivan spricker. Sen markerar jag ut linjerna med en blyertspenna där jag ska såga. När man vill såga ut en bänkskiva och ska såga rakt så kan man använda sig av lite olika verktyg. Ett alternativ är att man tvinnar fast ett vattenpass. Och sen så kör man en sticksåg eller tigersåg eller cirkelsåg eller vad man nu har hemma. Vi kommer använda oss av såga med skena. Och sen så tror jag vi kommer köra sticksågen i hörnerna. Alternativt att vi borrar i hörnerna. Så jag skruvade fast skenan till sänksågen i bordet och började försiktigt försöka se vad bladet skulle träffa i förhållande till skenan. Och sen så kopplar jag in sladden och 3 sekunder senare så tänker jag att den är strömlös och ska göra en sista check. Jag glömde av att jag hade kopplat in den. Ja, lyckades jag såga sönder skenan. Det här var inte bra. Jag tänkte att jag skulle göra ett testskär en gång till och så hade jag ju precis satt i kontakten. Men det är ingen fara. Den här kommer fortfarande kunna användas. Så det betyder att vi ska flytta handfatet en halv centimeter närmare väggen blir det nu. Så jag monterade på skenan igen och försök nummer 2 gick mycket bättre. Så att nu blev det bra och fina skär till handfatet. Och när jag skurit ut snitten så borrade jag ut hörnerna där vasken ska i för att lättare kunna köra med sticksågen. Det är valfritt om man vill göra det. Jag testade det denna gången och det funkade. Ett tips som jag har sett på nätet är att man ska såga med sticksågen underifrån för att inte få så mycket flis. Men det funkar lika bra att köra ovanifrån så jag gjorde det på resten. Och till sist så jämnade jag till hålet med en rasp för att få det lite jämnare. Som ni ser är hålet inte jättesnyggt. Men så länge det är tätt så gör det ingenting att det ser ut så. Och dessa fliser som blev här, de kommer inte synas. Nu ska jag såga ut hålet för kranen. Och det ska ju vara mitt emellan här. Och det är ju här ganska exakt den. Så den kan vi använda som mått då. Från väggen måste den vara minst 4 centimeter. Så jag använde sumphålet som guide och borrade ut hålet i kranen. Eftersom att den gamla kranen hade en påkoppling för diskmaskinen så kan jag använda denna och spara 1500 spänn på att slippa köpa en ny. Det här blir perfekt. Och så kan jag flytta den någon centimeter höger och vänster här så att jag får in den exakt över handfatet. Nu är det dags att skära ut hålet för induktionshällen. Så nu får man ju inte glömma av då att induktionshällen ska placeras här och inte börja såga ut den här uppe för då blir det ju tokigt. Och enligt manualen så ska hällen sitta minst 2 cm från väggen. Så jag mätte ut var hällen ska placeras och så skar jag ut den ifrån bänkskivan på liknande sätt som jag gjorde med vasken. Så nu har vi mätt ut måtten som hällen ska vara innanför. Plus minus någon millimeter här eller där. Om du inte redan prenumererar på min kanal så blir jag jättetacksam om du gör det. Och tumma gärna upp det här klippet. I slutet av videon så kommer ni få se hela resultatet av köket. Så häng kvar. Där har vi den. Nu är alla hålen utsågade i bänkskivan och det är dags att placera den i köket. Och enligt mina beräkningar så skulle den passa perfekt där den ska ligga. Men den här väggen som är till vänster, den har vi rivit en del utav. Och när jag jämnade till den med spackel så har jag byggt på den några millimeter.
Vilket gjorde att jag fick stora problem när jag skulle montera bänkskivan. För avståndet var inte som det var tidigare. Det saknas ju några millimeter här. Så att jag fick lyfta ur skivan och såga till den lite på varje sida. Tyvärr så hade jag ju tryckt in den här väldigt hårt så att den har kilat fast mellan väggarna. Så det var lite mäckigt att få loss den. Ja, vad har vi lärt oss av detta? Skär rätt mått. Den är verkligen kilat fast här. Jag vet inte hur jag ska få ut den. Helskotta! Efter mycket om och men så fick jag till slut loss bänkskivan och kunde såga till den på rätt mått. Sen placerade jag häll, kran och diskho på rätt ställen och allt passade perfekt, vilket var väldigt skönt. Efter det så var det dags att dra på avloppet och den här kopplingen som sitter till vattenkranen. Där stötte vi på lite problem. För tidigare så satt de ju direkt på rören och då tänkte jag att jag kan köpa såna här flexislangar som ni såg i bild och bara koppla på dem. Men så enkelt var det inte, utan de kopplingarna fanns inte att köpa i förlängning. Så att då fick vi göra en egen variant och bygga på nya kopplingar på de här flexislangarna och täta dem med sån här lintråd och fett. Och det ska hålla tätt och det gör det också. Och här kan jag verkligen tipsa om att åka till Hornbach om ni skulle stöta på sådana här problem. För att vi tog med kopplingarna och de gav oss väldigt bra hjälp om hur vi skulle lösa det. Vilket var väldigt skönt att ha ett proffs som kunde hjälpa till. Men här ser ni hur jag tätar de nya flexislangarna med en sån här kopparkoppling. Tajta till den och sen så var slangarna täta och vattnet fungerade som det ska. Och när kran och avlopp var på plats så monterade jag de sista lådorna till köket och nu är det dags att ge sig på diskmaskinen. Och den ska få på sig en lucka. För att skruva fast den här luckan så satte jag på den här lappen som följde med och markerade ut var jag ska borra hålen. Sen skruvade jag fast de här plastklossarna som hänger fast luckan på maskinen. Och när jag tryckte in maskinen första gången så trodde jag att jag hade gjort fel. Det här har blivit lite tokigt. Den ska ju vara åt andra hållet. Men det enda jag skulle gjort egentligen var bara att höja fötterna på maskinen. Så jag bytte plats på alla klossar och nu är den åt fel håll. Men efter lite grubblande så satte jag tillbaka den som den var från början och sen så var maskinen fungerande. Nu ska jag skruva fast bänkskivan och då förborrar man 1 cm med 3 mm borr. Fast i mitt fall, som att jag har slarvat bort det, 2,5 mm borr. Och om man är lite kinkig med att man ska borra igenom så kan man sätta en liten tejpbit på borret. Äntligen har det blivit dags att kakla köket. Men det avsnittet kommer släppas nästa fredag. Men om du blir betalande medlem på Patreon så kommer du få en exklusiv förhandsvisning redan i början av nästa vecka. Så in och kika där. Övre delen utav skåpen ska ha en täcksida på sig. Och här skiljer sig takhöjden lite. På ena sidan så är den 28 cm. På andra sidan är den 29 cm. Så att vi ska dra ett litet diagonalt snitt genom hela den här skivan. Nu har jag dragit en tejpbit här. 29,3 från den sidan och 28 på den sidan. Så i teorin nu så ska jag bara kunna såga mitt i det här strecket. Och sen ska vi dunka upp den här jäkeln. Och jag hade lite funderingar på hur jag skulle fästa den här textsidan. Men jag fick väldigt bra tips från Christian som har YouTube-kanalen Mitt liv som byggare när han gjorde ett hemma hos-reportage hos mig. Så gå gärna in och kika på det klippet så får ni en bättre översikt över hela lägenheten. Och han har väldigt mycket intressanta videos här från byggprojekt och många bra tips att få. Så in och följ honom. För att täcka skarvarna i kaklet så skruvade jag fast en rak täcksida till vänster om den långa täcklisten. Det här utrymmet som är här, det är så pass smalt så att om jag skulle skära till en list som ska vara bred här så kommer det vara svårt att fästa, det kommer vara svårt att få den snygg. Så det jag kommer göra istället är att jag kommer sätta på en list mot den här väggen och så kommer det bli ett litet glapp här emellan. Men det kommer bara vara svart där ändå. Och sen så kommer jag sätta en list längre upp som blir en bred list då. Så blir en liten skarv där. Så jag smällde på det klassiska PL200-limmet och tryckte dit listen med vattenpasset. När den var på plats så skar jag till den övre listen som ska dit och slipade den så att den fick rätt mått.
Och när täcklisten var på plats så var det dags att sätta täcklist på det höga skåpet. Och den monterade jag med sådana här klossar på varje sida. Det var lite det tipset som Christian gav mig, fast han pratade om att bygga en ram istället. Men sådana här träklossar funkade bra också. Sen så limmade jag fast klossar på insidan av listen i rätt höjd för att den inte skulle vara wobblig. Och skruvade fast den i högskåpet. Det är bara 2 täcksidor kvar innan the final reveal av hela köket. Och här limmar jag fast lite klossar som stöd bakom för att den inte ska välta. Och gjorde samma sak med den sista listen där jag också satte på klossar med lim och monterade fast dem så här. Jag applicerade väldigt mycket mjukfog runt om i köket, bland annat innanför den här hällen och handfatet som ni inte har sett. Men nu ska ni få se slutresultatet.